Hallå allihopa! Kriban! Stanna! Vi är här. We are back. With another one. With another one. Och då tänker ni så här, vart är snufsan? Hon är med mormor. För att idag, mina vänner, ska vi berätta vår förlossningsstory. Oh yes. Eller hur? Och jag antar att ni vill veta i detalj. Och då går det inte att bli avbruten av lilla Cleo. Titt som tätt. Men jag kan säga så här. Nu ska jag dra hela förlossnings, hela förlossningsberättelsen. Vi åkte in, sen var vi hemma. Ja, typ. Typ så snabbt. Alltså, ja, det gick väldigt fort. Men hörni, vi börjar. Och vi klipper till alltså tisdag 26 april. Det är bra väder idag i alla fall. Sitter vi i bilen och cruisar. Eller vad gör vi, älskling? Mm. Det är dags. Är det inte dags att komma hem och mörda honom? Ja, oh, för fan. Ja, vi är på väg ut till Danderyd, hörni. Yes. Vi är i Stockholm. Han kommer komma nu. Det är... Han kommer det. Mm. Alltså, ja. Hörni. Vi gjorde en insvepning igår. Mm. I vecka 39. Mm. Åh, fan, jag fryser. Insvepning igår, kände inte ett skit. Sen har jag varit vaken massa gånger i natt, så någonting har väl hänt. Mm. Och sen så gick jag upp vid 5:45. Och har börjat få verkar eller molande, men alltså, jag vet inte riktigt vad det är. Ja, men det är exakt vad det nu kallas. Inte latensfat, nej. Jag vet inte riktigt, men alltså, jag vet fan. Nej, och så gick min slempropp också. Aha. Och a little I know. Yes. Och nu är vi på väg in då, så får vi se. Cleo kom ju så fort så att de tog in oss direkt och var bara så här, kom. Mm. Så får vi se. Just nu är det skönt mellan verkarna. Exakt. Förutom att det är så jävla kallt i bilen. Okej. Vi ses på Danderyd då. Mm. Svårt, älskling. Plan 9. Gänget, nu kör vi. Jo, så vi åker in och då är det också kul, då ringer jag, för att när jag födde Cleo så ringde jag Cleos gudmor Johanna och facetimade med henne. Så att då kände jag att nu ska jag ringa till Bianca. Så att jag ringer till henne på FaceTime och då är hon i Alicante på en fotografering. Så hon sitter och precis börjat sminka sig. Så hon sitter där i make-en och bara, oh my god, lycka till, bla bla. Och sen så kommer vi fram till Danderyd, så jag lägger på med henne. Och då är det så, när vi kommer fram till Danderyd så är det fullt på förlossningsparkeringen. Så att jag bara, Jakob, du får nog släppa mig, så börjar jag gå upp och skriver in mig. Och sen så får du komma. Så att jag åker upp. Kriborn, du drar och parkerar bilen. Ja. Och tar med alla grejer. Jag gick bara upp. Så att man kommer in då i alla fall på VB Stockholm, där det är som ett litet väntrum. Då börjar jag känna så här att, ja men här är det lite verkar. Jag får liksom, ni vet, ställa mig på... vad heter det? Alla fyra. Nej, inte alla fyra. Men jag får liksom, vad heter det? Hålla i mig i fåtöljerna, heter det. Som är där, alltså så. Sen runt hörnet så glider ju mitt dream team in. Och det var som en... Vad ska man säga, Krive? Det är så här ljus. Ja, det var som att de kom i varsin gloria. Det var bara, du vet... Änglarna. Alltså, ja, änglarna. Men du vet, när man bara ser en två människor... Och bara så här, nej men det här kommer bli fantastiskt. Så att vi glider in i rummet, jag fick ett förlossningsrum. Och jag var typ så här, jaha, får jag ett förlossningsrum direkt? Och de bara, ja, typ. Jag bara, ja, okej. Nej, jag trodde jag skulle in på någon sån här förrum som jag hade med Cleo. Jag fattade ju typ inte. Men så jag får ett förlossningsrum direkt. Ja, de ber om massa grejer, om legitimation, om band och, som jag skulle ha med. Och allt det hade ju Kriborn. Ja, då står jag på alla fyra. Eller inte på alla fyra. Men det känns såhär, nu är det ju dags nu liksom. Ja, och då säger jag till dem direkt att såhär,
hörni, det gick väldigt fort med min dotter och jag skulle så gärna vilja prova hur det är att föda barn med bedövning. Så att, kan vi inte ringa på narkos direkt? Och de bara, jo men vi måste skriva in dig först, och så här, jag hade ju ingen lägg med mig. Så att det var liksom det som tog, de kan inte bara ringa på narkos, det fattar man ju. De måste ju ändå skriva in mig med personnummer och jag måste liksom tillhöra sjukhuset. Så att jag är ju där själv ett tag. Och sen så kommer Jakob upp med legitimation och alltihopa och de skriver in och vi börjar prata och jag bara säger så här, jag bara, hörni, det är alltså nu, jag bara, jag tror att han kommer ganska snart, så att snälla då, som sagt, ring på narkos. Och då gör ju de det. Ja, de undersöker dig först tror jag. Undersöker mig först? Jag tror det. Bara för att vara säkra liksom. Ja just det, men det är klart att de gör. Ja, för de måste ju veta hur öppen det är, för annars kan, ja exakt, okej. Okay. Så de undersöker mig först och säger så här, men då får vi undersöka dig. Så jag glider upp på sängen och de konstaterar att jag är öppen 8 cm. Grymt jobbat Melina, du är typ klar, du har gjort allt jobb, fan vad grym du är. Och jag bara, alltså helt ärligt, jag har inte gjort någonting, jag har åkt hit. Alltså jag har ju i vanlig ordning inte haft några verkar på det sättet. Eller alltså, jag har ju verkar men jag tycker inte att det gör så jävla ont. Alltså jag, man grejer ju det där liksom. Så det var jätteskönt. Men då, alltså då hände ju det roligaste jag varit med om i hela mitt liv. Och där hoppas jag att vi har filmat. Det är ju Kriborn som står för filmeriet. Då när jag ska resa mig upp, jo för då frågade de om jag vill ha, ni vet, en sån här sjukhusrock på mig. Och jag bara, men det kan ju vara skönt än att liksom ligga i mina vanliga kläder liksom. Då går ju mitt vatten. Nej, nu är ingenting fan. Oj jävlar, vattnet. Ja. Ah, oj jävlar vad vattnet gick. Nej. Nej men gud. Jag ser det. Du, jag ser det. Ja, det är fan vad kul. Det var därför vi tryckte på då. Vad sjukt. Så här gick det inte förra gången. Jävlar. Nej men gud vad det rinner. Ja. Nej men det här är ju så på film. Va? Och då skojar inte jag att mitt vatten går plash. Eller hur? Ah, ja. Alltså det var som en film. Och jag blir helt överlycklig och bara tycker att det här är så jävla kul och bara helt lyrisk. Och bara, oh my god, titta på det här, kolla bla bla. Och du fattar typ, för du sitter borta i soffan och håller på. Jo men jag tror typ riggar alla kameror. Ja men typ, exakt. Jag tror jag filmar det. Alltså, det var så jävla coolt. För med Cleo gick ju också vattnet, men då så sipprade det ju lite. I alla fall. Och då var ju de lite så här. För tydligen då så går vattnet när du är andra gångs föderska, så är det ju typ dags att alltså då, då brukar det gå väldigt fort. Och herregud vad fort det gick efter det. Då ringer ju hon på narkos. Exakt. Och jag säger såhär, snälla förbered Åse bäckenbottenbedövning. För det kommer jag vilja ha oavsett om narkos inte hinner komma. Och jag bytte om. Du måste, det är lite luddigt för mig. Men för mig är också lite luddigt. Men jag byter ju om. Ja. Typ bara fort. Och sen så lägger jag mig på sängen igen. Ja. Och så börjar jag liksom ta verkar. Och det är nog den största skillnaden på alltså den här förlossningen och förra. Att nu visste man ju verkligen vad man skulle göra. Så att jag kände att det var mycket lättare för mig att liksom, ni vet, var tung i hela kroppen. Och min barnmorska kom fram till mig en gång och så här typ tryckte på mina axlar och bara, Melina, tung, låt kroppen jobba. Och då kände jag ju liksom efter det att så här, ja men jag bara kunde vara tung, rumpan var tung, allt var bara neråt tung. Alltså det är svårt att förklara för kanske någon som inte har fött barn eller någon som kanske inte lyckades, men ja, ni fattar vad jag menar. Men för mig var det liksom lätt att bara andas, ta det lugnt och bara liksom låta kroppen göra mer vad den skulle typ. 7 minuter senare, vad händer? Narkos kommer. Ja. De står inne på mitt rum på 7 minuter. Helt och jag bara, då var det som en återigen en sån här Guds ängla. Jag bara, är ni här? För att ofta brukar man få vänta länge. De bara, ja, vi hade tur, vi hade liksom inget att göra precis akut då. Så att de kommer, men då får jag krystvärkar. Jag bara, men fan, jag bara, han kommer nu.
Jag vet att jag blev liksom, jag bara, nej, det här kommer ske igen. Jag kommer inte få något. För att jag vet ju att det är för sent. Och jag kände nästan redan när hon undersökte mig så att jag var öppen 8 cm. Att så här, det kommer inte bli något typ. Men då började de diskutera det fort. Och då säger de, nej men epidural kan vi inte ge henne. Och jag bara, men inte igen. Jag bara, varför blir det samma igen? Men då säger de, men spinal kan hon ju få. Och spinal då, mina vänner, om jag har fattat det här rätt. För att det här förklarade de ju för mig när jag låg där. Och jag bara, ge mig vad som helst. Jag vill bara testa, alltså ge mig vad som. Spinal är då typ samma som epidural. Mm. Men istället, för du sätter i ryggen. Men istället för att köra in en slang så att du kan fylla på. För epiduralen fyller du på när du känner att den släpper. Så spinal, den kan du bara ge en gång. Och den håller i typ en timme. Så att du måste vara ganska säker på att den gravida i frågan föder inom en timme. Så jag tror att det var därför jag inte fick det första gången. För de kunde ju inte liksom, alltså när man är första gångs föderska så kan de ju inte veta att jag verkligen skulle föda inom en timme, även om de trodde det. Men nu var de väl ganska säkra. Men och då var det ju bara för mig att ligga still. Och det är ju inte aslätt i krystvärkar. Så att exakt samma, jag hade krystvärkar med Clio när jag skulle få bäckenbottenbedövning. Men nu var det ju ännu viktigare att jag låg still med, alltså, för de kan ju sätta den fel och då kan man bli, ja, det är inte bra. Man måste ligga still i alla fall. Och alltså det gick inte. Då ska du alltså kuta med ryggen som en liten katt så här. Ja, just det. Och upp med benen. Ja. Och alltså att dra upp benen när du har en mage som också trycker på neråt. Uff. Det var inte aslätt. Alltså det gjorde så ont. Det var typ då det gjorde ont. Kommer du ihåg att jag typ skrek exakt lite? Och jag bara, nej, det går inte, det går inte, det går inte, det går inte. Och narkos bara, ta det lugnt Melina, vi förbereder allt. Vi liksom, de spritar, de ritade på ryggen och så här. Och sen så får du typ en chans för att nu är det bråttom. Och så säger du till att nu kan jag ligga still och då kör vi bara. Och då handlar det om, hur lång tid tog det för sprutan? Det tog ganska lång tid för sprutan ändå. Ja. Men en minut. Ja, exakt. Max en minut. Så att jag lägger mig och känner att jag får en värk. För jag bara, okej, kör nu bara. Och jag får en värk. Och jag lyckas ju ligga still under den här verken. Ja. Och bara, åh, det gör så ont, det gör så ont, det gör så ont, det gör så ont. Och du vet, hela jag bara låg och liksom, ja. Men också just för att benen, alltså, för när du vill krysta, då vill du ju trycka på. För jag tycker ju inte att krystverkarna i sig gör så ont. Nej. Men det är ju bara det att du ska typ hålla emot. Alltså det var ju det som gjorde ont. Och det liksom gjorde ont att det trycktes uppåt istället för neråt. Men Mellis lyckades. Och sen tog det ju, mina vänner, alltså 2 minuter. Och sen var ju bara hela jag borta. Ja, det var här. Alltså från brösten och neråt typ. Eller naven och ner, vad det nu blir. Nej men alltså då låg ju vi och chitchatta. Jag kände ingenting. Alltså jag kände ju verkar. Alltså det gjorde ju absolut inte ont eller det, men jag kände liksom att det var mer som ett så här, en liten stramande pirr liksom, exakt. Så att jag förstod ju såhär, det här måste vara en verk. Så att då låg jag där och minglade med mina älskade barnmorskor och min narkos, och jag tackade dem och jag bara, gud tack snälla, wow vad kul att ni kom så. Och de var svingulliga. Alltså hela det teamet var ju så jäkla gulliga. Alltså de var helt fantastiska. Ja, sen var det ju bara för mig att börja krysta. Och då vet jag att min barnmorska, hon höll ju på min mage. För de här CTG heter det va? Eller de här puckarna ni vet som man har på magen. De liksom de låg liksom alldeles still typ. Nej. Så att hon höll på min mage. Och kände så här, nu Melina, nu har du verk, nu måste du trycka. Och sen så ligger jag där och pratar om glass. Att jag har varit besatt av glass under graviditeten. Och att vi har försökt att göra både sockerfri glass till Cleo. När hon var sjuk så gjorde vi glass på Resorb. Men att hon nu har lärt känna det, så att hon går inte på det. Och i glassnacket så kommer han. Ja. Ja, jag kände det tror jag. Huvudet ute. Nej. Alltså nu är det. Alltså hon skriker. Hon skriker och skriker och skriker. Och bara försöker göra sin jävla sockerfri glass. Och det är lite såhär på vätskekänsling och lite saft typ och utanför hören. Ska jag köra på nu? Ja, nu är det. Tack på. Åh, fy fan vad skönt. Oj jävlar. Oj jävlar, han är ute. Nej, men lilla älskling. Välkommen. Oj, det kommer en massa vatten här. Hej gubben! Hej! God skrutt! Grattis hörni! Åh, tack! Åh, men hej!
Nej men gud. Hej älskling. Titta vad luddun han är. Mm, jag ser. Jag får med kli också. Alltså. Mammas hjärta. Ja. Mm, vilket trauma för dig. Svarar han? Nej, jag sitter. Nej, men det var verkligen så. Nu känner jag att det är någonting här. Ja, ja just det. Jag är någonting ute? Ja, huvudet är ute. Va? Jag bara, jaha. Och sen var det seriöst, känns som 30 sekunder. Så bara, ja, nu kommer den upp. För att ni vet ju, eller det kanske ni inte vet. Men man kryssar ut huvudet. Oftast antar jag i alla fall. Och sen så väntar man på nästa verk. Och då trycker man ut kroppen. Så att huvudet kom. Och sen så till skillnad från Cleo, för det kollade vi ju, så var det ganska lång. Mm. Men här fick jag två täta verkar. Så att huvudet kom och jag frågade. De bara, ja huvudet är ute, allting liksom är bra. Och sen så tog det bara, jag vet inte, 20 sekunder. Jag bara, hörni, jag måste trycka igen. De bara, då trycker du. Och då kommer kroppen. Och alltså när kroppen kommer, det är sån jävla skön känsla. Alltså du känner ju bara floff, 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 floff. Hur han åker ut. Man ser också i filmen hur liksom magen, ploff, den försvinner. Han försvinner. Ja, och sen så kom han bara. Helt sjukt. Här inne har han legat. Den här lilla köttiga sidan är den som sitter i livet mot dig. Mamma sidan. Här inne har han legat. Oh shit. Sjukt. Va? All inclusive. Ja, exakt. Ja. Hur sjukt. Nej. Det är den här. Åh, oh, kolla, det är gudmor, hon är på plåtning. Ja. Serena. Okej, okay, vad tror ni då? Ja, men 3 7 4 2. Jag vet inte. 3 2 45. Ja, ja klart. Mm. Du håller en hand. 3 7 8 2. Håll en hand. Ja, gärna. Jag hade 10 av 10 poäng med Cleo förlossning. Så då blir det ju 11 av 10 poäng i det här. Nej men alltså det gick så bra och så lugnt och härligt. Ja, det var riktigt bra. Och sen så Nej, du var så jävla stark. Nej men det är ju sjukt. Alltså det gick ju snabbt. Ja, vi kom in klockan 9. 5 i 9 tror jag att de ska vinna oss. Alltså 8:55, 10:35 är han född. Så en timme och 35, eller en timme och 40 minuter då, från att vi kom in i dörren. Exakt. Så att det gick jävligt fort. Så jag tackar barnmorskan på morgonen som sa, ja men kom in så kollar vi i alla fall. Sen beslutade vi oss för att ligga kvar. Yep. Så att vi åkte ner på hotellet. Fick ett rum där. Mm. Bara, vi fick åka hem, vi fick ha sån här tidig, vad heter det? Tidig hemgång. Men då valde vi att istället för att åka hem till till städ och plock och grejer, så stannade vi ett dygn. Och Cleo var med mormor och morbror och hade svinkul. Och vi levde life. Så jävla härligt. Okej, hej då rummet.
Tack för idag. Ses nästa gång. Hej städhinken. Hej städhinken. Vi drar och kollar på film. Hörrni, stort tack för allt alltså. Helt fantastiskt. Ta hand om er. Okej, nu ska vi sätta in nålen här. En nål. Jag bara, du får göra det. Ta en blå nål. Okej. En blå nål. Inte tappa en blå nål. Tvillingar. Här är en blå nål. Okej. 26. Ja. Så. Nu ska du en nål, hjärtis. Vad är det då? Fjärde barnet idag. Ja. Är det så då? Två tjejer, två killar. Mm. Massa barn innan. Då kör vi. Var ska vi? Nej, dit då. Ja, ah, just det. Vi var ju på hotellet. Ja, ah, just det. Älskling, hur känns det där då? Så bra. Nu är han ute. He's out, he's here. Vi ska berätta allt för er. Titta på honom. Han är så söt. Mm. Och han ammar så bra direkt, det är så skönt. Nu är vi på hotellet och inväntar att han ska bli undersökt av läkare. Barnläkare. Och sen ska vi hem och träffa stora syster. Alltså jag har typ liksom inte så mycket mer att säga. Det gick så fort, det gick så bra. Föd barn, det är helt fantastiskt. BB Stockholm, vi har bara fött på BB Stockholm. Och det är totalt grymt. Finns ingenting att klaga på. Ja, och sen åkte vi hem till Cleo. Och det kan ni se här, hur glad hon blev. Så gör vi bara så här. Vi ses nästa vecka igen. Det gör vi. Och prata lite hur det har gått efter istället. Så kul. Puss på er. Du är bäst älskling. Tack. Bara säga det. Du med. Bra team. Puss puss. Ska du få åka hem nu gubben? Nu ska vi åka hem. Älskling, nu drar vi hem. Nu drar vi hem. Nu älskling. Snufsan 2.0. Nu ska du få träffa lillasyster. Storasyster. Vad rött det var i det här ljuset. Ja, helt fantastiskt. Nu kör vi. Lillen. Pansarbilen är med. Pansarbilen är med. Allt är alltid lika säkert. Nu åker vi hem. Snyggt. Snyggt. Hej du. Alltså jag kan verkligen inte fatta att jag födde barn igår. Det är alltså... Klockan är nu 1:30. Det är... Där. Jag kan inte räkna. 11, 12, 1, 2. 24, 25, 27 timmar sedan jag ploppade ut en unge. Och jag mår så bra. Men nu är Jakob inne på Ica och ska köpa salami brie-macka. För fy fan vad jag ska äta salami och brie nu. Mamma, Max och Cleo är hemma och väntar hos oss. Vänta, så jag sätter igång den här. Så ska vi se vad snufsen säger nu när vi kommer hem. Hallå! Snufsen! Snufsen! Hej! Har du fått glass? Titta vem vi kommer med! Kolla! Lillebror. Hej. Hej. Va? Nej men hej. Hej. Va? Är det lillebror? Hej. Hej. Va? Hej. Har du längtat efter honom, Cleo? Ja. Har du det? Vad heter lillebror? Jack.
Heter han det? Nej, va? Han ligger och sover. Han ligger och sover. Ja. Ja. Visst har han sett? Pappa. Ja. Och mamma. Och mamma. Ja. Kolla vad lillebror har här. Kolla där. Oh, han köper någonting till dig. Ja. Vad är det då? Man kan blåsa där. Blås där. Blås igen. Så här. Har du blåst tåget? Det är så jätteförsiktig, vet du. Va, vilken fin lillebror.